Hejsan, Tobbe här. Den 25 april. Och jag tänkte ta en liten titt på Omex S30. Vi ser ju här i 60-minutersgrafen hur väl och hur bra det är att följa husse. Ska bara lägga upp den här kontakten. Så. Om vi tittar på de sista dagarna så ser vi att vi kan göra så här. Lite pedagogiskt. Så. Jo, så kan vi se att när kursen har kommit för långt ifrån 200 perioders medelvärde, ritar jag med fel. Så, gör vi om det. Så. När kursen kommer lite kursen kommer lite för långt ifrån 200 perioders medelvärde här, så blir ju gummi snodden hårt spänd, som vi ju känner till. Och då kommer husse kalla tillbaks hunden. Och nu är ju hunden nästan tillbaks vid medelvärdet igen då här. Och då är frågan, ska vi få en sån här en bas som trycker upp kursen igen och skapar uppgång till i första hand 1197 1200, i andra hand 1212. Eller ska kursen falla tillbaks ner här nu då? Ja, det är det som är frågan. Om vi då hoppar till dagsgrafen för att få någon form av kött på benen. Så ser det ut så här. Och personligen så blir jag inte kortsiktigt positiv förrän den här fallande motståndslinjen har tagits ut. Just nu så är det 1,4% upp till den nivån. Men det är egentligen först nu efter den här basen som vi hade här vid 11.40, perfekt nivå, perfekt omslag, tog en dag längre än vi hade tänkt oss, men sen så togs nivån ut med besked. Men det är först här uppe nu som vi möter på lite motstånd. Vi har 11.78, vi har 20 dagars glidande medelvärde, vi har alltså en hel del motstånd här. Och det vet vi, tas det ut, då är förutsättningarna goda för att vi får en ytterligare uppgång då. Men som sagt, det är 1,4% kvar och det är egentligen här det gäller. Och sen är det 1197, 1196, 1197 och 1200. Men det vi inte vill ha nu, det är en lägre topp i den här regionen här. Får vi en lägre topp någonstans här nu då, så innebär det att då har vi, som ni ju ser själva, men jag måste ju bara visa att jag också sett det. Så då innebär det att då har vi ett antal lägre toppar i den här fallande kortsiktiga sentimentet, eller trendkanalen, eller nu skitsamma vi kallar den. Så vad tror jag då inför dagen? Ja, på väldigt kort sikt så borde det här leda till fortsatta uppgångar, men på halv kort sikt, så då pratar jag dagar, så är det först nu som faktiskt som det sker någon form av utmaning. Skulle den här nivån 1197 tas ut, ja då tror jag 1200, så tror jag att vi ska upp till 1223 och då blir det spännande att se. Förlåt. Just nu så befinner sig ju index, eller inte indexet, just nu befinner vi oss i den positivare delen av månaden, och den varar ju fram till nästa fredag. Och det tillsammans med den här vändningen och positiva rapporter och annat, så är förutsättningarna goda. Men det är nu utmaningarna kommer. Det har inte varit några utmaningar att ta sig upp hit. Det är nu de kommer. Så vi får se hur det ser ut. Jag är fortfarande på några dagars till någon veckas sikt. Så är jag svagt negativ. Är jag. Och ni då som såg tradingklubben i tisdags, ni undrar, ja men du sa ju då att du var svagt positiv. Jo, det var jag, för det var i den här kursstapeln, och då var jag positiv på några dagars upp till en veckas sikt. Och med det menade jag att jag tror att kursen kommer stå högre än vad den gjorde i samband med tradingklubben om en vecka. Men det innebär ju inte att vi inte kan få en lägre topp. Så att... Men däremot vänder jag på klacken. Tas 1197 ut så blir jag positiv direkt.